Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra ytterligare en sån här liten jul- och nyårsinspirationsvideo. Det är ett relativt enkelt cut crease med få steg, få produkter och lite glitter givetvis. För det behöver man ju verkligen så här års. Så jag hoppas ni är taggade på det här. Jag använder saker som Indie Beauty, jag använder Isadora, jag använder min Pixie Quad, jag använder massa ifrån MAC, jag använder lite nya prylar. Väldigt, väldigt kul. Så jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Det här är alltså en lite mer renodlad tutorial och jag tänker att det ger lite extra, vad ska man säga, inspiration till alla festligheter som pågår just nu. Så jag hoppas ni är taggade på det och sen så kör vi igång helt enkelt och jag börjar med ögonen. Då kör vi igång då, så jag börjar att primera mina ögonlock och det kommer jag göra med P. Louis Space i färgen 02, precis som alltid. Och jag är extra noga med alla primingsteg när vi ska ha sminket på så himla länge som en sån här liten dag. Så jag applicerar det då över hela locken. Sen ska vi då börja, och det här ska som sagt bli en ganska enkel variant. Det kommer inte vara jättemycket skuggor, det är inte jättemycket penslar, det är inte jättemånga tekniker. Utan jag tänker ändå att det ska vara något ganska, alltså det ska se avancerat ut men det ska inte vara så avancerat, hänger ni med? Så jag kommer idag att använda eyeshadow palette ifrån Indie Beauty. Och det här är deras Ice Ice Baby Eyeshadow Palette i färgen Lea. Som är brun, den är neutral. Super super fin, jag har inte använt den här på en liten stund men formulan är fantastiskt fin, pigmenterad, jättehärlig och jobbar med på alla sätt och vis. Så jag kommer att börja med den här mörkare bruna varianten, matta, och en lite mindre fluffig pensel och lägger den här där jag kommer skära mitt cut crease helt enkelt. Och den här kommer jag också blända på platsen. Jag kommer att använda en 706 ifrån Makeup Store som är väldigt väldigt lik Sigma E25 eller MAC 217. Ni vet, min favoritpensel liksom. Så jag kommer packa det då på alla ställen där jag vill ha det som mörkast. När jag har blandat den, vad ska man säga, den mörkare bruna, för det ska inte bli jättemörkt, ganska sådär klart, så kommer jag gå in med en fluffigare pensel. Det här är Makeup Stores 711. Och det här är en väldigt väldigt stor och fluffig pensel. Och den kommer jag först mjuka upp lite mer. Sedan kommer jag gå in med den ljusare bruna i den här lilla koden då från Indie Beauty och ljusa upp det här. Och det kommer ge, du vet, att det ser lite mer välbländat ut. Hade kunnat göra det med samma pensel. Hade också kunnat göra det med samma färg egentligen. Men jag föredrar att använda en mörkare och en ljusare för att verkligen ge definition till sminkningen. Även om det ska vara eller något enklare eller i alla fall något mindre steg än vanligt. Så jag bländar alltså kanterna först och sen lägger jag till lite av den ljusa så att jag får en perfekt bländ. Och jag fokuserar också uppåt, inte så mycket neråt. När jag då tycker att jag har bländat den här ganska bra, jag kan alltid blända lite lite till sen, men jag brukar alltid försöka lägga cut creaset först för att annars kanske jag behöver lägga på mig färg och då har jag bländat lite i onödan. Så jag kommer nu använda en platt pensel och concealer som jag tänker använda idag, och den kommer jag prata mer om sen. Så jag lägger bara lite concealer på min hand och jobbar därifrån och sedan skär jag som sagt ut ett cut crease då på båda ögonen. Ja, det gör jag. När jag har skärt ut mitt cut crease, det blev faktiskt inte helt 100% jämnt, men ärligt talat så tror jag inte att det kommer spela någon roll eftersom vi ska lägga en massa glitter och så uppe på. Men nu kommer jag fästa på locket med den här ljus, ja men beige eller vita eller ja, den väldigt väldigt ljusa uppe på concealern bara för att den ska hålla hela natten då och inte lägga sig i creases. Så det gör jag bara med en platt pensel. Jag ska ju givetvis lägga lite glitter snart, men jag kommer börja med att gå tillbaka med den här bruna nu och lägga som en eyeliner eller en fransmarkering eller kalla det vad du vill. Och det kommer jag göra bara med en liten snedskuren pensel som är väldigt smal ifrån färgkollektion. Den gillar jag jättemycket att använda till såna här detaljarbeten för den är så mjuk och följsam. Så jag packar helt enkelt på den bruna och så börjar jag stampa den längs franslinjen bara för att ge en illusion av en eyeliner. Så då har jag då lagt eyeliner-delen. Nu ska jag gå in med lite glitter och det kommer jag göra med min absoluta favorit, ni vet ju redan. Det här är Pixies Glittery Eye Core i färgen Gold Lava. Jag hade först tänkt använda den rosa varianten, men eftersom jag gjorde lite rosa inspirerat på förra julinspo-looken så tänkte jag att jag gör den här istället. Så jag kommer att använda en blandning mellan den guldiga och den här lite mer holographic. Och jag kommer inte packa på den här väldigt bestämt, utan jag kommer att ta på fingret och bara trycka lite försiktigt. Kommer det på eyeliner-delen så kommer jag slå bort det och måla till lite nytt brunt. Men tanken är som sagt att jag ska ha det på det vita områdena då. Och där ser ni då glittereffekten liksom. Eller jag hoppas i alla fall att ni ser det. Att det blir väldigt glittrigt men fortfarande ganska neutralt. Och det tycker jag blir väldigt väldigt fint om man inte gillar att vara extra extra super extra. Så jag kommer sätta på mig ett par lösögonfransar. Jag kommer sätta på mig Nova ifrån Depend. Det här har varit en av mina
absolut, jag har använt dem här löjligt, löjligt mycket. Det här är i alla fall Nova och de är superfina. Det är deras nya Faux Mink. Så de sätter jag på, sätter upp under ögonen och sen så fortsätter vi med ansiktet. Så, då är fransarna på. Det gör alltid the biggest difference. Men jag har verkligen börjat gilla att inte ha riktigt lika stora fransar. För nu syns ju faktiskt min ögonskugga så himla mycket mer. Nu fortsätter vi med ansiktet. Jag kommer börja med att prima mina kinder. Och det kommer jag göra med Smashbox Primerizer. Ni vet att det här är en av mina absoluta favoritprimers of all time. Om jag bara får välja en enda liten primer så är det den här, den har jättemycket fukt i sig, den jämnar ut huden lite grann, den får sminket att hålla jättemycket bättre. Ja, jag älskar den här så himla mycket. Så jag kommer börja med att applicera den då på hela mitt ansikte. Sedan kommer jag gå in med en jättebra foundation som jag precis har köpt ny. Ni har säkert sett det i min Black Friday haul. Det här är MAC Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation i färgen NC15. Jag har gjort slut på en sån här i år. Jag älskar den här, jag tycker att den är fruktansvärt bra. En av mina absoluta go-to kort när jag ska typ på fest eller någonstans där sminket behöver hålla hela dagen. Så den här applicerar jag på mitt ansikte direkt och den kommer jag sen att blända ut med Makeup Stores Beauty Sponge. Den är så jävla bra. Så jag kommer helt enkelt bara applicera det på ansiktet tills det är färdigbländat. Jag pratar om det här lite i haulen, att jag älskar den här foundationen på alla sätt och vis. Det enda man måste göra när man köper den här, i alla fall på de ljusare färgerna, jag kan inte tala för de mörkare, det är att de oxiderar eller torkar ner väldigt mycket. Så jag har NC15, som ni ser är den ganska ljus på mig, snart kommer den att anpassa sig och torka ner till min perfekta färg. Så att ja, man måste nästan ta ett test där och se hur den känns på huden även när man är hemma. Jag kommer använda den här då, den här har jag aldrig använt innan, men jag känner för att cream contoura lite. Och det är för att tänka att det här ska vara typ till nyår, jul, whatever man vill ska hålla hela dagen. Då gillar jag att jobba med lager. Så jag kommer använda MAC NC50 Studio Fix Soft Matte Foundation Stick. Och det här är alltså egentligen en foundation stick, men jag kommer att använda den som en krämbronzer eller en liten cream contour. Och jag kommer jobba med en pensel för att få ut den och sen gå över med den svampen i slutet. För att blanda klart det här då och givetvis concealer lite under ögonen och sådär innan vi går in med puder, så kommer jag använda concealer, och den som jag använder idag är Isadoras Camouflage Concealer. Och det här är då deras nya concealer som jag älskat. Ända sedan jag testade den så har jag använt den super mycket. Det här är alltså Conceal Correct Contour. Och jag kommer använda den här under ögonen och lite andra ställen för att highlighta. Och den här är i färgen Linen 20. Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag tyckte om det där foundation sticket, alltså den bländade fint och så, men den är ganska varm så det blir verkligen en krämbronzer och inte ett contour stick. Men samtidigt så är det ju en foundation stick så att jag förstår att de inte kommer i contourfärger, förstår ni? Men vi får se när allting känns på, den bländade fint och så, men älskar den här concealern i alla fall. Nu kommer jag sätta hela min bas egentligen, framförallt de ljusa områdena, med Loose Setting Powder ifrån Isadora. Och det här är också deras nya då, som de släppte tillsammans med den där concealern. Så jag sätter ansiktet och sedan går vi vidare. Men som sagt, mest under ögonen, på näsan, på hakan etc. När jag har satt under ögonen och mitten av mitt ansikte så kommer jag bronsa med en puderbronzer också. Jag kommer använda min all time favorit, det här är Marc Jacobs Mega Bronze. Och jag älskar den här. Så jag kommer ta en stor fluffig pensel och jobba på alla ställen där jag la kräm bronsen då. Och sen också lite andra ställen bara för att ge lite mer definition. Och det kommer jag göra med en Smashbox Sheer Powder. Innan jag fortsätter med basen så gör jag klart ögonen och då tar jag då samma lilla kod från Indie Beauty. Den här mörkbruna och den här ljusbruna och sotar under mina ögon bara för att få samma definition som där uppe. Sen tar vi lite rouge och jag kommer använda ett här ifrån MAC också, och det här är deras powder blush i färgen Melba, som är ett av mina absoluta favoritblush of all time. Och jag kommer använda en pensel ifrån Kaja, det här är deras F05. Älskar det här blushet, det är så fint. Sedan tar jag en highlighter, du kan använda vilken highlighter som helst, men jag gillar den här idag. Det här är Double Gleam Extra Dimension Skin Finish från MAC. Och den här är så jäkla fin, det är som en väldigt ljus guld eller en champagne typ. Och den applicerar jag ju som alltid med Linda Hallberg 306. Den här highlightern är galen hörni, alltså älskar den. Jag kommer att spraya mitt ansikte med lite Morphe Continuous Setting Mist. Givetvis för att det ska hålla hela natten.
Jag kommer att borsta upp mina bryn och det gör jag med Max Brow Set. Och det är bara en genomskinlig bryngelé som jag gör för att fixa mina hårstrån. Jag har verkligen gillat att inte göra så mycket med mina bryn. Jag har tagit fram en penna om jag vill fylla i lite grann. Men ärligt talat så har jag typ gillat bara den här uppborstade looken. Nej, jag gillar det alltså. Jag kommer inte fylla i dem någon mer. I love it. Jag kommer också fixa till mina läppar givetvis. Och jag kommer börja med en MAC Lip Pencil i färgen Soar. Och det är en av MACs bäst säljande färger skulle jag gissa. Fenomenalt fin rosa nude. Väldigt ljus och enkel. Älskar. Sedan kommer jag att trycka lite Color Reach Shine ifrån L'Oreal i deras 642 i mitten utav läppen. Så då är jag i alla fall färdig. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var lite lärorik, att ni fick lite inspiration. Oavsett så gillar jag den jättemycket och jag tycker att det här blir så himla effektfullt men ändå enkelt. Så glöm inte bort att prenumerera och starta lilla klockan om du inte redan gör det. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i en annan video. Hejdå!